Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad. Och Gräsdalens Däckservice i Karlstad. Nu rullar igång på allvar. Ja, det känns väldigt bra att vi drar igång och att det är tävlingsmatcher. För oavsett om det är allt förbättrat man har gjort, träningsmatcher och alltihopa. Egentligen inte för man drar igång, att man börjar få de här signalerna, vart är vi någonstans. Så att det känns väldigt skönt. Det är lite examen varje gång då? Ja, det är lite åt det hållet, ja. Men man får inte glömma det. Det är den slutliga som är det viktigaste. Spelfilosofi och sådär som du kanske har jobbat med innan säsongen när dina bollen börjar rulla på allvar. Det kommer ta sin tid naturligtvis, en del saker. Det börjar få man mönster av det. Men en del saker kommer ta längre tid. Det kommer det göra. Så att vi får nog jobba vidare på det. Du har varit med förmodligen här på nästan varje gubbe som har kommit in här. Och hur ser du på truppen när du har fått komma in i matchsäsong? Ja, men vi har en bra konkurrens i gruppen och det är det som är väldigt viktigt. Sen vet vi att det är 30 omgångar och det är väldigt viktigt att ha också en bra konkurrens i träningsdelen. Så att vi är jättenöjda med det. Jag såg er här på, och jag vet ju att ni har spelat 3 matcher. Ni kanske inte har övertygat i spelet, men ni har fått med poängen. Vissa delar tycker man alltså att det känns bra. Vissa delar kan vi bättre och naturligtvis det är lite också det att vi har 10 nya spelare och ledare. Det kommer ta lite tid tills allt filosofin sitter i den som vi vill. Så jag håller med. En del saker kan vi bättre, absolut. Ja, vad är du trycker på då? Nej, men snabbare passningsspel, mer balans i det vi gör. Ibland ligger vi bra, ibland tappar vi balansen i det och då är vi sårbara. Så att det vi vill jobba mer med, att vara noga med det. Ni spelar ju också på det här hybridgräset här borta på Sola Arena. Och hur tänker du runt det? Ja, det är ett fantastisk möjlighet. Det måste jag säga. Alltså, jag har varit i Allsvenskan och Superettan, men Karlstad, det finns förutsättning för väldigt bra träning året runt, om man säger så. Och inte nu minst med den nya arenan och mycket folk, vilket underbar inramning alltihopa. Så att, ja, det är vi starka. Det är vi starka definitivt. Och sist, vi kunde ha fått med oss 3 poäng också i det, men det var bra att vi vände. Och en erfaren stab här med Stefan Remner också, och dig har varit med länge. Vad tänker du inte? Jag tror det är viktigt. Viktigt att ha med ledare runt omkring som har varit med det tidigare och vet vad det ser ut högre upp. Men sen, som allt annat, du måste göra jobbet. Och vi är också medvetna om det, att det krävs dygnet runt jobb på det. Så att vi är redo till det. Ettan fotboll, du har ju inte varit att träna här för i år. Då. Vad säger du om serien? Ja, det jag satt och funderat. Division 1 var jag 2005. Så pass länge sedan, då var jag till Tomgif. Men jag har varit runt sedan januari och sett fotbollsmatch i Stockholm och runt omkring. Det var mer för min egen skull. Jag vill se motståndarlag, jag vill se serien och det är bra fotboll. Det är ganska så ojämnt, men det är ändå bra fotboll. Det oftast det möter man de här Stockholmslagarna. Det handlar om kombination av unga spelare som är på väg att få kontrakt i allsvensklubbar. Men också kan vara erfarna fotbollsspelare som slutar sin karriär med allsvenskan och ser på väg ner. Men de har erfarenhet med det. Och det är lite som hos oss egentligen. Så att det är blandat. Tappa Bertilsson, fick in Björndal. Så är det. Fotbollen är som det är. Naturligtvis hade man önskat sig att få Bertilsson med. Men så är det fotbollen. Så att det är skönt att han har bestämt sig för att göra operation. Och vi har väldigt bra medicinskt team som tar hand om honom. Så att han kommer nog tillbaka, tror jag, starkare. Är det någon spelare som har överraskat positivt på det här under den första delen av året? Belander tycker jag absolut. Jag har sett honom, jag har sett videon, men det är annorlunda att se honom live. Sen är det Agon, tycker jag.
Ja, det är många spelare egentligen som jag har sett på video. Men nu när man ser när man dratt igång serien, då bör man få bättre bild av vad för typ av spelare. Så att det är många spelare. Man pratar ju om process hela tiden. Mm. Vad långt har du kommit in? Ja, vi har precis dragit igång. Så det är en projekt. Vi pratar om projekt. Vi har 3 år på oss att bygga upp. Och naturligtvis vi ska vara ödmjuka och jobba hårt. Det är det som är jätteviktigt. Att ha tålamod i det vi gör. Sen är vi med och slåss. Naturligtvis får vi chansen, då ska vi ta den chansen. Så att det gäller att göra jobbet varje dag. Så får vi se. Du har ju en enorm erfarenhet och så där, så hamnar du i Karlstad här. Vad tycker du om klubben och staden? Det är fantastiskt fint. Jag trivs väldigt bra i Karlstad. Och jag är tacksam att jag är här. Jag kunde inte haft bättre med människor runt omkring mig. Så att jag tackar Svennes och Tord och hela styrelsen och spelarna alltihopa att jag är här. Så att jag har stort trivs. Det gör. Om vi tittar på serien här, det brukar pratas om olika sporter att det behöver kanske 10 omgångar innan man känner att det börjar sätta sig. Ja, det är lite åt det hållet, ja. Man brukar prata alltid sommaruppehåll. Så det gäller att vara med till sommaruppehåll. Sen blir det helt något annat efter sommaruppehåll. För det är många av de här lagarna som satsar. Kommer säkert få nya spel också i det. Och några av dem kanske inte är bra värvning. Några av dem lyckas med det. Så att för vår del, det gäller att få unga spelare också utveckling. För vi kan inte bygga upp ett elitverksamhet bara för att inrikta oss för att hämta spelare. Vi måste också kunna producera spelare. Så att vi är väldigt måna om att ha ett bra samarbete med fotbollsakademin. Gå in ganska mycket i utbildningsplan och titta på vad kan vi förstärka. Du pratade just nu som erfarna ledare. Jag kan ta med Stefan Remné exempel. Det är fantastiskt bra att han går ner och jobbar med ungdomstränarna där så att han kan sprida sin kunskap vidare i förening. Så att vi tittar på det också. Så att parallellt med det vi gör, då måste också föreningen se till att få unga spelare, hungriga spelare som vill uppåt. Spelare som har överraskat bara positivt? Menar du spelare som är idag? Bahar tycker jag har varit väldigt intressant spelare. Skicklig spelare, jag brukar kalla honom, skämta med honom lite grann, Di Maria. Mm. Men det är lite det hållet. Han är så teknisk och så snabb. Så att ja, det är läckert att se honom på träningen också. Men det finns andra också som har gjort väldigt bra. De har inte varit rädda för att släppa in det, unga killarna heller? Nej, det ska man inte vara. Det ska man inte vara. Den erfarenheten har man med sig. När jag jobbar också i Superettan och Allsvenskan, men också internationell fotboll. Är de mogna så är det bara att köra till. Alltså någonstans man pratar om erfarenhet. Ja, men vad ska de få den erfarenheten? Så att släpp in dem och kör på bara. Du måste få prova. Ja, det måste de. Annars blir det inte någon erfarenhet. Melke Falknäs, IFK Skogal, moderklubb. Jajamän. Där är jag ifrån, Skogal. Sen vid FBK var det väl och sen var du här? Nej, det var Karlstad United först, sen KBK. Så jag har varit i någon av de två föreningarna väldigt länge nu. Ja, du är ung och fick starta här i hemmapremiären. Ja, det var kul att få chansen. Och det gäller ju bara att köra på och, ja, huvudet ner och fortsätta köra liksom. Hur har det känts att träna med det gänget då? Det känns bra. Det är väldigt många bra spelare och man utvecklas mycket varje träning. Det är hög kvalitet. Mm, vad ska vi förvänta oss till Karlstad Kalta fotboll då? Vi är ett väldigt bra gäng som jag tror vi kan göra väldigt mycket bra resultat. Men det gäller ju att jobba tillsammans och så ser vi vart vi når. Ytterbackar också? Jajamän, det är jag spelar nu. Och det känns bra och det är roligt. Du vill gärna vara med efter hela kanten? Ja, det är kul att få följa med uppåt ibland också. Men sen är ju huvudfokus försvaret förstås, men det gäller ju att kunna orka båda. Jag har spelat 3 matcher. Ja, det stämmer. Bra, stabil inledning får jag säga. Mm, det har ju hänt lite grann från förra året till detta året. Hur känner du? Det känns väldigt bra. Det stämmer att det har hänt lite grejer. Vi har en hel del nya spelare. Jag tycker att vi har gjort bra nyförvärv. Det är seriösa gubbar som vill någonting och som också är väldigt duktiga. Så jag tror vi har någonting väldigt bra på gång. Det var ju lite svajiga förra året här. Försvarsspelet, hur ser du på det? Ja, men jag skulle vilja säga att den stora skillnaden i år jämfört med förra året är väl just försvarsspelet. Det kollektiva försvarsspelet. Det känns som att vi är
svåra att komma igenom jämfört med förra året då det kunde komma enkla farliga chanser mot mig då. Jag upplever att jag har en helt annan hjälp i år och att just det kollektiva fungerar bättre. Vi vet vad vi ska göra i försvarsspelet. Mm, du har gjort med ett tag också nu trots att du är relativt ung här och tempot på träningar och så. Bra. Nej, men som jag sa tidigare, det är en driven grupp. Många spelare som har kommit in som verkligen vill någonting med sin fotboll. Det är ambitiöst. Och vi har en ledning som driver på oss, som verkligen tror på vårt projekt här. Det känns som att klubbens vision samspelar väldigt bra med spelarnas vision. Mm, du tittar på din egen del här då, hur det har sett ut, hur har det känt själv i år? Ja, men det är en stor skillnad för mig personligen kontra förra året i och med att jag har Stefan Emér som målvaktstränare här nu varje pass. Jobbade ju med Oskar Westerlind förra året, men han kom först efter mitten av säsongen egentligen. Så försäsongen och första halvan var ju egentligen själv med Simon. Det var väldigt mycket svårare än jag trodde det skulle vara. Så nu när jag kan, både jag och Simon kan jobba tillsammans med Stefan varje dag, ger oss en enorm fördel som utvecklar vårt spel och som ger en ännu tryggare trygghet till backlinjen framåt. Mm. Stefan Remner här då, han har ju många år i Blåvitt, han har mycket erfarenhet. Stämmer, jätteglad att han kom. Det är ju en sån person som jag alltid har velat jobba med. I och med att han kommer från Värmland och även jobbat i Karlstad. Så har vi haft koll på varandra och vi har följt varandra genom min karriär då främst. Han är några år äldre. En person jag alltid har velat jobba med, även om jag har haft förturen att få jobba med väldigt duktiga målvaktstränare tidigare. Så jag är väldigt glad att han är här. Vi jobbar på väldigt bra ihop. Vi klickar och vi tar steg ihop. Mm. Och så är du från stan här också. Du har ju bott här och följt fotbollen med alla som var liten här. Nu känns det som att det är ett tag till. Det är det definitivt. Jag hade ju turen och få möjligheten högre upp. Och under tiden jag var där så kändes det inte riktigt som det var läge att komma hem än. Jag tyckte verkligen om den gemensamma satsningen här när klubbarna slogs ihop. Jag trodde ju redan på det förra året, men om vi jämför förra årets med årets förutsättningar så är vi ett ännu steg högre upp. Och även om jag trodde på det förra året så tror jag ännu mer på det i år. Tre matcher här och spelet har väl svajat lite, men jag har fått poängen. Jo, men alltså, vi ska inte vara som bäst nu i mitt tycke. Säsongen är lång. Vi strävar efter att etablera oss i elitfotbollen i Sverige. Vi ska bli bättre. Jag är väldigt glad över att sådana grunder som försvarsspelet och arbetsinsatserna sitter hittills. Vi låg ganska illa ute till långt förra matchen, men vi lyckades hålla det tätt trots det. Och till slut så stänker vi Björndal dit om, som visar på en väldigt hög kvalitet, individuell kvalitet. Ja, men det ser bra ut. Vi är en trupp som sagt vill någonting och vi kommer arbeta ärsligt av oss för att få det. Karlstad, vad säger du om det här första veckorna? Men bra veckor. Jag trivs väldigt bra. Fantastisk grupp här inne som har tagit emot mig på absolut bästa sätt. Så jag kommer snabbt in i det. Sen kommer jag från en försäsong som kanske önskar mer i speltid, så jag har några matcher in nu, så jag känner mig bättre och bättre i form, så det känns bra. Det blir lite snabba rykte. Ja, verkligen. Verkligen. Det var på deadline day och ja, men det gick fort, men det kändes väldigt rätt när första kontakten togs från Daniel här, och därefter så gick det fort, men det var bara att åka hit och ställa sig i kön för fotografering. Berätta för publiken här och folk som följer här, vad är det för en typ av spelare? Jag skulle säga att jag är en killer i boxen, så jag opererar i straffområdet. Sen i det felvända spelet och en uppspelspunkt, men kraftfull spelare skulle jag säga. Mm. Jag måste säga att jag tycker att du såg lite kantig ut första matchen. Jag såg dig live då, men sen gjorde du två riktiga highlightsmål i nästa match. Mm. Nej, men som sagt, jag har inte spelat så mycket under försäsongen. Jag har haft, tid i varje match, men det har varit inhopp. Och det krävs lite för att hitta formen, och jag hoppas jag kan hitta den här under våren och formtoppa den liksom. Du är ju målskytt. Det är ju viktigt att ha i ras. Man kan plocka poäng här. Vad säger du om gruppen då? Ja, men gruppen är grym. Vi sitter nu efter tre matcher och 7 poäng och egentligen finlirar på saker som inte har funkat. Det som har funkat ska vi göra ännu mer
och så vidare. Så gruppen är väldigt träningsvillig och väldigt hårt arbetande. Så tillsammans så kommer vi vinna fler matcher. Vad tänker du om fortsättningen av våren då? Nej, men som jag sa, vi ska förbättra de delar vi har i spelet och även kanske formtoppa oss som lag också. Även om vi har 7 poäng och haft en bra start poängmässigt, så kanske spelmässigt har det inte riktigt klickat i alla delar. Så finns det alltid saker att jobba med, och det är skönare med segrar i ryggen och gå in och finlira. Det känns som det är lite puls i stan när det gäller fotboll nu. Ja, verkligen. Nu har vi fått en klart godkänd start och det väcker såklart en större intresse, så det är jättekul. Mm, hur är det att spela på det här hybridgräset som är borta på Solarena? Ja, men det är ju annorlunda. Det är lite hårdare, sen så går det snabbare. Nu premiären så var den ju inte riktigt färdig då, men från förra året så gillar jag det. Mm, sammanfatta de här 3 första matcherna, då är det ju ändå 7 poäng med. Ja, men poängskörden är helt klart bra, det är den. Sen tycker vi ju själva att vi har en hel del kvar då, för att vi ska vara helt nöjda. Men poängmässigt bra. Mm. Gruppen? Väldigt bra. Hårt arbetande grupp och väldigt kul att komma hit och träna. Andreas Bilander, vad säger du om den här säsongen så här långt? Bra start. En av de bättre starterna vi har haft sen jag flyttade hit. Så vi är absolut nöjda med poängskörden hittills. 7 poäng på 3 matcher, det är bra gjort. Mm, du ska vara med i KBK först, har du varit med på hela den här Karlstad fotbollresan? Mm. Ja, men det har varit kul att vara med från starten och se det växa fram till vad det är idag då. Mycket som har hänt på vägen och vi är på väg någonstans bra, så att jättekul att vara med och ha varit med från början. Vad är som har, för det har ju växlats upp ett steg till i år. Ja, nej, men jag tycker att man har gjort det på ett lite annorlunda sätt i år än vad man har gjort tidigare. Jag tycker att man har gjort det väldigt bra, inte bara med A-truppen utan runt omkring i föreningen i stort då. Allt från styrelse, ordförande och ny vd och hela den biten, vilket jag tycker gör att man får en känsla av att det är en stabil förening nu för tiden och att det är en bättre grund att bygga vidare på. Ni har varit lite ojämna tidigare. Ja, det har vi varit. Jag tycker vi har haft vissa perioder varje säsong egentligen som har varit riktigt bra, där vi tycker att vi har visat att vi har kvalitet nog för att ta steg. Men så har vi inte, jag vet inte om det har varit någon mental bit eller om vi kanske inte har varit riktigt redo för det som förening. Men jag tycker att vi har tagit ett stort kliv på den vägen i och med i år. Lagkapten, försvarsgeneral lite grann, så det gäller att hålla hatten nu. Ja, men så är det. Det är en liten ny roll för mig i år som hittills då, som mittback. Jag trivs väldigt bra i den. Det är ett lite annorlunda spel mot hur jag är van att spela fotboll, men det har varit väldigt kul hittills, så det verkar ju funka ganska bra. Vi är ganska tajta bakåt, släppt in 2. Så att, fortsätter vi så och släpper in mindre än 1 mål per match, så då kommer vi absolut vara med där uppe. Då har man chansen. Då har man absolut chansen. Det är klart, offensivt är kul, jag målar kul, men grunden är ofta att släppa in så lite mål som möjligt. Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad. Och Gräsdalens Däckservice i Karlstad.